allesammans, idag sitter jag här med ännu en video med Anton. Idag ska vi göra who is most likely to. Vi har ritat här. Det står Anton och Elin. Så kanske. Och han har också såna lappar. Och jag tror ni vet hur det här går till. Vi har några påstående och sen så ska vi... Den som, om Anton tycker att, om jag säger så här, den som är mest sannolik på att drunkna till exempel. Och då ska jag hålla upp om jag tror att det är jag. Eller jag ska hålla upp Antons namn om jag tror att det är han. Har det flest F's i skolan? Ja, det är tyvärr sant. Vem är mest sannolik att bli arresterad? Varför det? För att jag aldrig gör något dumt. Vad gör jag? Vad gör jag? Jag vet inte. Nej. Det känns inte som att jag skulle bli det. Nej, okej. Okay. Kanske jag. Taskiga nu. Mest sannolik att inte känna till andra personens födelsedag. Det är tyvärr sant. Ja. Alltså, ja. Anton. Vem är mest sannolik att spendera pengar på saker som det egentligen inte behöver? Ja. Du köper kläder ibland då. Ja, men jag behöver kläder. Ska jag gå naken eller? Det är sant i och för sig. Ja, precis. Vem är mest sannolik att ta kontroll över svåra situationer? Absolut jag. Ja. Ja, det är jag. Vem är mest sannolik att kissa i sina byxor när det är skrattat? Ja. Alltså jag vet inte på den här frågan liksom. Nej, inte alltså det känns... Det känns inte som att någon av oss skulle göra det. Nej, jag tror inte det heller. För att vi skulle typ slå den andra personen innan det hände. Ja. Typ. Vem är mest sannolik att vara sömnig? Jag är typ hela tiden så. Ja. Anton han är typ trött hela tiden så. Vem är mest sannolik att glömma något som är viktigt? Alltid håller jag upp och ner eller? Anton, ja. Han är glömsk av sig. Vem är mest sannolikt att falla när hen går? Ja, kanske. Det känns som du är klumpigare än mig. Ja, alltså jag ramlar typ aldrig om jag inte cyklar. Nej, cykla. Liksom, hallå. Ja, men det är mest sannolikt att aldrig varit kär. Vem är mest sannolikt att somna under en fest? Varför jag? Jag skulle aldrig kunna somna på en fest. Varför? Nej, jag förstår. Ja. Men du är ju den som är mest sömnigast av oss. Ja, det är sant. Men jag skulle inte kunna somna. Nej, jag kanske skulle kunna somna på en fest faktiskt. Ja, jag fast jag går kunna... aldrig på fest så. Nej, inte jag heller. Nej. Vem är mest sannolik att sova i kyrkan? Kan man hålla upp båda? Jag tror att det är lika stor chans. Ja, men det tror jag med. Alltså, jag har ju sovit i kyrkan förut. Ja, men. Eller inte i kyrkan, men alltså i kapellet i alla fall. Mm. Har du sovit i kyrkan? Nej, inte i domkyrkan. Nej. Där men får man inte sova. I kapellet i alla fall. Ja. Men i kyrkan, alltså jag skulle nog kunna sova i kyrkan ändå. Ja, det skulle jag med. Inga problem. Vem är mest sannolik att bli kock? Det är jag som kan laga mat i förhållandet, så... Ja. Ja. Vem är mest sannolikt att bli miljonär? Ja. Ja, Anton. Det är han som tar tag i sitt jobb. Och sista är, vem är mest sannolikt att äta mest godis? Ja, kanske. Igår när Anton var sjuk, eller alltså han var inte sjuk då, men han hade varit sjuk.
Så han, alltså han hade fått matförgiftning. Så då satt jag där och åt godis. Fast jag visste att han typ inte kunde äta något godis. Så kanske var lite taskig. Men så är det ibland. Ja. Men det här var denna tag eller challenge. Eller vad det nu är. Jag vet inte. Tag tror jag. Ja. Eller challenge. Jag vet inte. Men i alla fall. Jag hoppas att ni gillade den. Så syns vi i nästa video. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi. Hejdå!